I've been roaming around, I was looking down, and all I see these painted faces fill the places I can't reach. But you know that I can use somebody, yeah. You know that I can use somebody. Someone like you and all you know and how you speak, and countless lovers on the cover of the street. But you know that I can use somebody. Looking down, and all I see. Ja, Kevin, jag tyckte att du gjorde det utomordentligt bra. Du hade en härlig karisma, lite svajigt på sången, men det är skitsamma, för det lät riktigt bra overall, så att säga. Saken är den, du säger det att man kan sjunga hela livet. Ja, det kan man, men inte hela livet man kan få ett skivkontrakt. Ja, det här var en som hon tycker. Nej, absolut. Hur mycket har du övat inför kvällen? Så mycket jag bara kunnat. För det märks inte. Tack. För varsågod. För det är nämligen så att du sjunger jäkligt surt på många ställen. Och det jag tycker är så synd. När du väl sjunger, när du väl prickar tonerna så låter det ju så fruktansvärt bra så man dör. Så man skulle vilja kanske att du övar extra, övar dubbelt så mycket. Du kommer inte få min andra handskrivs för att du sjungs ut ikväll. Men mitt hjärta tillhör redan någon annan, som du förstår. Men, men Kevin, till TV-publiken där ute som är väldigt sugna på att se en rocksångare i den här tävlingen i år, så skulle jag säga att kolla in den här killen som står på scenen just nu. För du har en gudabenådad röst och du har en modern rock- och country-röst, och det känns inte dugg gubbigt att titta på dig när du sjunger. Tack.